Nu då vi har övat lite genom att röra oss på byggytan, så kan vi lägga till objekt. Och dem hittar vi här, Basic Shapes. Allt byggs upp genom att kombinera olika objekt eller kombinera håligheter med objekt. Men vi ska börja genom att kombinera olika objekt. Jag klickar på box och så får jag välja ett ställe där jag vill ha dem, och då jag hittat det så klickar jag på vänstra knappen. Här kan jag fylla i det mått jag vill använda. Höjden ska bli 5 mm. Längden får bli 40. Då jag ser på objektet så konstaterar jag att det var kanske inte så bra mått. Och då kan jag klicka på några av de här fyrkanterna och ändra på måtten direkt i det visuella. Så där. Nu ser det betydligt bättre ut. Jag lägger en box till. Och jag kan justera storleken även på det här viset. Jag använder mig av 3 mm. Och bredden var 30. Och det där ser ganska bra ut. Jag kan duplicera det så jag får 2 stycken. Och nu har jag en hållare för till exempel en telefon. Min telefon är 7 mm tjock och jag undrar hur bra den passar att lägga här mellan de här 2 boxarna. Så jag tar linjalen och klickar så att den får jäms med den här ena kanten. Nu säger jag inte riktigt bra. Så ändå kan jag markera bottenplattan och välja Hide Selected. Nu syns linjalen bättre och jag kan räkna att det är faktiskt exakt 7 mm. Men då vill jag gärna ha en extra millimeter som för säkerhets skull. Så jag flyttar på så att då telefonen är 7 mm så blir mellanrummet 8 mm. Och jag fick tillbaka alla gömda med att trycka på lampan här.